Tack och hålla tal. Tack för att alla ville... Linda, sätta mig här. Ja, jag ska hämta en grej bara. Kolla, jag måste hålla tal. Tack så mycket, alla ville hänga med och... Förnedra dig. Festa. Ingen gillar mig, men jag älskar alla. Det var väldigt roligt. Skål för dig. Vad är skoj? Alltså, okej. Robban! Tack för att vi tog bort dig sen i min lägenhet. Det brukar vi väl göra.